En annan grej som ingen tänker på, utan våra domare som för första, största delen på breddfotbollen har utländskt påbrå, hade vi inte kunnat spela alla de matcher som görs i de lägre serierna eller i småklubbsfotbollen. Och till sist måste jag be att få gratulera till nya familjemedlemmen. Och vi tänkte, ja, vi kan inte ha en stor blomma, för då har ni fått den i familjen. Och vi kan inte ha för dyr blomma, för då får vi vara revisor på oss som sitter här ute. Det kan ni. Så här har vi lite blomma att ta med hem till frun och till nya dottern. Så grattis och lycka till nu med att ta upp HF i Allsvenskan och få familjen etablerad i Helsingborg. Andreas, du har fått några frågor på de här killarna.